Ja, nu ska man alltså börja med att ta 3 multiplicerat med 8. Då blir det 24. Och då ska man liksom skriva stora talen här då. Så skriver man entalen här nere. För då ser man att det här talet, det kommer man att använda lite senare. Och sen när man är färdig med den här, då går man vidare, alltså 3 multiplicerat med 6 då. Och det blir 18 då. 6 multiplicerat med 3, det blir 18. Och sen, då har vi ju fått fram vad det där blir då. Men då har vi en 2 kvar här. Så då lägger man alltså bara på liksom 2 till. Så det blir 18 plus 2 då. Så då blir det 20 då. Och då skriver man det här. Med tanke på att det är liksom slutet på just den här siffran. För nu har jag tagit 3 multiplicerat med båda de här. Så nu ska man gå vidare. Ja, och sen så går det bort att den här ska man stryka också så att det inte blir så krångligt senare. Men nu, då ska vi börja med 2:an då. Där är det bara att göra likadant där, att man tar liksom 2 multiplicerat med 8 då. Då blir det 16 då. Och då ska man alltså skriva 1:an här då. Och sen ska man skriva 6:an här nere. Just det finns väl just ingen speciell anledning för det, bara är så liksom, man får bara lära sig så. Ja, vi går vidare. Ja, 2 multiplicerat med 6. Ja, det blir 12. Sen hade vi en 1 här. Och 12 plus 1, ja, det är 13. Så då skriver man alltså 13 här då, för att det var ju slutet, om man säger så då. För det vart ju likadant här då som det vart förut, att man liksom, man skriver inte här uppe nu, utan då fortsätter man ju här nere då. Eftersom att det liksom var slut på siffror här uppe. Och så får vi komma ihåg att stryka den här, så att det inte blir något kaos. Och sen så är det bara att addera ihop de här då. Ja, det är bara liksom, ja, pressa ihop dem. Så det är alltså det som är svar då, helt enkelt. Ja, tack för mig.